vilken lördagshälsning till er. Ja, ska det ske lite kul grej. Vad ska vi ta på den? Gärsjö. Det kommer att filmas och så. Det är jag en tror jag som ska göra detta idag. Och därmed så ser vi det är ju fint också. Det ska bli kul. Så med detta så önskar vi er en trevlig lördag och häng med på den typ som sen kommer att lämnas upp.